tankar. Jag förstod du skulle bli så här. Det går inte att komma in, Thomas. Pan. Det står i fas ID igen. Det går inte in. Jag sa ju det, jag ville ha koden rak 11. Men inte denna bokstäver, han vill ha bara siffror. Fy fan. Jävla. Thomas! Kom in, släpp den där jävla diskerina. Nu får du komma in. Nu har du skitit sig. Det är helt otroligt. Det går inte att använda telefonen, jag kommer inte in den. Det står fas i det. Du sa ju det, jag behöver bara titta på telefonen så ska den öppna sig. Fan skulle jag man här till. Det är ingen som ringer i alla fall. Men har du gett ut nummer till någon då? Nej för helvete, då ska de ju ringa hela tiden, halva nätten. Aldrig att jag lämnar ut numret till Janne, fy fan. Då ringar ju direkt han och kliver av kärringa. Ja men, vi åker in och byter den då så får du den telefon du vill ha. Va? Ska vi in på stan igen? Ja. Aldrig. Då får du åka. Ja men du måste ju följa med dig så vet. Du får välja då vilken du ska, någon som är enklare i så fall. Men snälla någon, jag har hund och jag. Ska jag ta mig in sprövs på stan igen? Jag trivs inte in i stan. Ja. Man läser ju och hör hela tiden på radion och på nyheterna, hur de håller på. Vad tänkte du på då? Ja, men om det är som... Ja, har kommit hit. Vilka då? Det är... smäller och skjuts och de... förstår ju för fan inte vad de säger ens. Jag är osäker. Vad fan, de springer runt med vapen jämt. Ja, men springer runt med vapen jämt, gör ju vi, ja. Jo, men det är... det är väl en jävla skillnad då det. Vi... ja, sen driver runt och jag förstår väl dem att de lär råna och hålla på jävlas när de inte har något jobb. Arbetslösa är de ju allihop. Ja, men fast vi jobbar inte så mycket, vi heller. Nej, det kanske vi inte har, men vi har ju heller... har vi försökt då? Vad är du? Jävla skitjobb som finns i alla fall. Fy fan för sådana där jobb. Ska jag ställa mig på en pizzeria då, tycker du? Gnussa runt med någon jävla kalsone. Ja, kanske vore något. Helin bakt, aldrig i helvete att jag gör. Nej, men vi åker väl inte stan då? Får vi se om vi överlever om vi kommer hem. Ja, det är klart i alla fall. Sprövs! Nu ska vi inte stan! Nu håller du fan på det! Bra. Ja. Tänk att det var så här simpelt. Va? Det var ju 4 siffror i rad. Lösenkoden. Och det fick jag välja själv. 1, 2, 3, 4 tog jag. Det kommer jag komma ihåg. Så det var ju, nu är det ju perfekt. Jag är redan, ja. Skicka, ja, det, ja, du ser här. Det är någon man kan skriva till varandra. Mm. Fy fan. Ja, det blir bra det där. Men det var en jävla tur att vi lämnade Sprufs hemma. Fy fan! Ja. Tänk att ha haft med han inne på affären där. Fy fan! Jag har gått ut där direkt. När han ska bara lära mig hur man knappar in koden. Nej, du jävel. Det var bra det. Ja. Vill du smaka kakan då? Jo då. Den här är god tror jag. Ja, det tog en där billigare då. 7 kronor kostar. Ja, men vad tog du då? Jag tog marängbakelsebull, ja. Nästan 60 kronor. De här dyr de. Ja. Ja, men det där är bra de. Mm. Så är det. Jag kan ju... ja, de räcker länge för det sätter sig liksom som runt. Mm. Det här bakelsebullen, marängbakelsebullen, den... fy fan. Mm. Jävligt god det. Mm. Smälter i munnen. Gott. Ja. Nej, men det var lugnt på stan. Men ska inte jag passa på och, när vi ändå är här att jag sticker mig och köper lite strumpor nu då? Va? Ja, men när vi ändå är här liksom. Ja, då får du gå själv.
Ska du sitta kvar? Jag får väl ta något påtår då, du får väl springa iväg själv. Jag väntar här, jag går inte en meter till dig. Ja, men då får du vakta det här. Ja, bara då, jag vaktar den, ja. Så kommer jag snart. Hej. Du ser ut som en jagare. Jajamän. Får jag sitta? Ja, det går bra det. Tack. Här. Ja. Ja. Så är det. Jag heter Paula. Vad heter du? Örjan. Fint namn. Ja, det har jag hittat länge. Jag blev jättenyfiken, för jag är jätteintresserad i jakt. Jag skulle vilja lära mig att jaga. Ja, det var roligt. Ja, alltså ta jaktexamen och sånt där. Visst är du har jaktexamen? Jajamän. Jag ser på dig, du har så fina kläder och keps. Ja, men kan du hantera vapen då? Nej, jag skulle vilja lära mig. Kan du hjälpa mig? Ja, det är väl inga problem. Det är väl ordna sig. Ja, det ska vara jättesnällt om du kan göra det. Jag skulle vilja gå i skogen och jaga älg och sånt här. Det är jätteroligt att vara i skogen. Och du kan skjuta vapen. Jajamän. Det har blivit några smällar. Ja, det skulle jag vilja gärna vara med och följa med på jakt. Om jag får. Ja, det ska väl gå. Men vart bor du någonstans? I skogen? Ärlösa. Ärlösa? Ja. Jag bor här i närheten. Ja. Så är det. Har du någon telefon så kan jag få ditt telefonnummer? Ja, jag har en telefon. Men nu kan inte jag mitt nummer för det... Ja, jag vet inte, men vi... Ja, vad bra. Men då tar jag ditt telefonnummer och så ringer jag till dig. Du kan inte hantera telefonen kanske. Men när jag ringer får du svara. Ja. Jag ska skriva mitt namn till och med. Så att du ser när jag ringer dig. Ja. Ja, nu har jag svarat det. Men vad roligt. Kommer vi att träffas igen och så kanske du hjälper mig med jakt. Det var som fan. Jo, men det... Ja, det ska väl inte vara något problem. Ja, men jätteroligt. Jätteroligt att träffa dig här. Ja, jag tyckte det var hemskt roligt. Jag träffar dig. Men alltså, det här är som en dröm för mig. Jag har alltid drömt att träffa en jagare och lära mig jakt, ja. Men jag måste avrunda nu, tyvärr. Ja. Får jag ringa dig? Eller jag ringer dig snart, ja. Jag ringer tillbaka, så vi får höras. Hej då. Men såklart. Ja, det är klart jag. Hur fan skriver man det då? Jag tänker också på dig. Ja, skriver det. Men vad fan? Vad är det för gul gubbe? Men
tungan ute. Men nu då. Nu är jag lagd. Ja, det är klart. Fan, jag är inte... Tjo, bror. Va? Ja. Hej. Vad håller du på med? Ingenting. Vad skulle det vara? Jag sitter här och... Bra telefon då. Fan, han börjar. Nu börjar jag kunna. Men nu har jag lärt mig chattsystem och bra det där. Det var roligt. Men vem chattar du med då? Ja, telefon. Jaha. Vad händer? Vi ska ut och jaga. Idag? Ja, det stämmer det. Jaga lite grann. Ja, det är trevligt. Ja. Jalla, drick upp kaffe lite grann, jag bara. Nej, jag hade ju druckit upp. Ja, knasigt. Ja, jag tämmer det. Smile, gubb. Ja, då så. Gipp. Oh, man du. Det var ett formidabelt chattsystem de hade i telefon. Kom hem. Ja, stämmer. Ja. Bra koll. Åh, titta. Nu skriv. Ja. Du är charmig. Vad fan ska jag skriva då? Harry, det var med lite ännu nu. Bra. Vad fan? Hopp, så det. Hörru, kolla där borta. Ha, ska jag gå. Va? Kolla där borta, kom. Rakt ner. Byggeskanten där. Ja. Men nu. Fan, nu var det dött. Det hände ingenting. Så det? Nu kom det. Men, hur fan gjorde hon det där då? Den där gul gubbe skickar blåsen och hjärta ur käften. Vem då? Nej, det... Ja, det är telefon. Har du lite koll här framåt? Ja, kollar alltihop. Det är fint här i skogen då. Jag har inte sett att det har varit så här fint någon gång. Vad är det med då? Fridfullt. Va? Vad är det med det? Vad menar du? Nu vill jag gå. Ja. Är det någon djur? Det är lugnt nu faktiskt. Nej, jag tror det är lite för lugnt då, vet du. Ja, nej. Det är väl klararna. Jag har ju bara suttit 10 minuter. Jo, men. Jag verkar inte vara på hugget ikväll. Idag. Kväll. Håller du på med? Va? Ingenting. Är kaffe klart? Ja, det är klart. Är starkt? Det kan man säga.
Ja, bra. Då dricker vi. Jävlar, jag tufflar på ute där. Men det där sa jag och Jan att jag skulle börja med för knänen. Bra gymnastik. Mm. Man ska arka och gå i skogen och över berg och stock och sten. Så är det. Nu. Det där. Ringar det. Ja, vad är det nu? Ja. Fan, ska hålla på hela tiden. Vi är aldrig tyst på den här. Vem är det som skriver då? Åh, oh, det är så jobbigt. Jo, jag tänkte på det. Inte har du någon parra? Parra? Ja, men pengar. 380 kanske är kvar. Ja, jag tänkte ner på stan och äta lite grann. Själv? Ja, jag lär väl få äta. Kan inte jag få komma iväg någon gång? Va? Jag är hemma jämt. Nej, jag ska inte kunna hitta på någonting utan dig. Va? Jävla barnunge. Nu vill jag ut och... Var själv på stan. Nej, jag går ut och får lite frisk luft, ja. Gott kaffe, Thomas. Tjenare, Larian. Va? Ja, jo, men det låter väl bra. Mm. Middagsmat. Ja. Ja, jo, men det. Ja, vart är det då? Ja, 8. Hur går man in då? Ja, men det är restaurangen. Ja, det är väl, ja, genom den där. Ja. Vart är du då? Ja, precis. Ja. Ja, men. Ja, man. Trevligt. Ja. Ja, men då så. Då ses vi då. Klart slut. Ja, hon har på hon. Ja, men det blir bra det. Man lär ju äta. Ja.